Ah! Välkommen till Patagonien i södra Argentina. Det är ett vidsträckt och öde landskap som möter oss. Utan trä så finns det inget som kan stoppa de ständiga vindar som piskar besökaren obarmhärtigt. Genom detta karga landskap rinner en blå pulsåder i form av Rio Gallegos som skänker den torra naturen nytt liv och ny kraft. Sommaren är kort och intensiv och det är alldeles underbart att få vara här igen. Det är en speciell känsla som är svår att beskriva i ord. Det känns som hemma på något vis, fast man är så långt hemifrån som det bara går att komma. All right! Very good! Oh. Fresh fish. Yeah, fresh. Oh, beautiful. Fresh lady. Fresh lady. All yours. Oh. Who do you have the camera? Okay, maybe. 10-pounder, 9-pounder. Yes. Euphoria. Euphoria är ett bra uttryck för detta fantastiska fiske. Och vi kommer att få följa Steinar och hans kamrater under deras fiske i Rio Gallegos. We're in. We are in. That is just beautiful. Glädjen över en fångad fisk är alltid lika stor. Och visst var det här en fantastiskt fin öring. Wow, mussel. This is my fish.